bråda ner gamalt hatur eller samöjna människor har vi upplevt det här i min liv, vi har upplevt det här från öronen av. Hej dit! Okej, I'm going to just ljus här. Bästa? Ja, okej, stort lite. Så idag så är jag bara sett mig här när jag tog att nu tar jag testa upp så är det mest. Och kanske för några det kan som är kjøde hydjar morgon så är det morgon. Välkommen till VAKURLEIKI till Edina Norberg så sitter jag bara här och idag så får jag flippa ut i Filippibrævið efter. Och här är 3 pastor och i hela röjne. Och idag så får jag 𝐩𝐭.3 vers 3-8. Og virksomhet jeg har med seg bare et VAKURLEIKI, og det tror jeg ikke altså jeg VAKURLEIKAN og i Guds åre, Bibelene, og VAKURLEIKAN i evangelium, ikke vet å søtte over anventa, og øsene, og i ett bor akkurat tale som tryggende Guds øyne det ber dere ett. Så vi får bli opp. Og vers 3-8. Og kanskje litt langt å lese versene, nemlig måneder legger jeg alt versene ut av Facebook og Instagram. Og jeg har fått et øyne i hese myndene vi, som minst til å følge vi måneder til å komme versene ut, og så kunne du lykke å lese deg, hitje på deg, og har vi 𝐩𝐭 det sammen torsdager. Her kjenner jeg takk til god om mine hver jeg for minne stikken, og hver jeg bøn mine bygger alltid for dikken utlom vi glede. Jeg takk til henne for at hit lykke fra første dag og til nå har haft samfunnet vi med og i arbeidet for evangelium. Jeg er fullvis ro i at han som bygger et godt versk i dikken skal løsne fullføre det til det Jesus Krist. Det er jo rett for meg hoksa så om dikken utl, så jeg har dikken i hjertet noen, bæg i lunsjemunnen og ta i verje stedfest evangeliet. Tid har jo alt past vi mer i nøyene. Til gode vittne mot, god som lunsjet et tikkene utlån, vi hjerteleie Krist Jesus. Så hatt det versen som vi får 𝐩𝐭 det. Og først har jeg behov å spørre dere, var det noen skjørstøk vers i som sammenheng noen ord som står ut for tikkene? For meg var det særlig som langstilen som Paulus hever for samkomne. Og hvis tid har akkurat som var særlig for tikkene, som står ut for tikkene, så er det velkommen å vi mest til henne under et eller annet sendet til min. Jeg er så ahua, og jeg vil rekke tid på borsjur. Så i vers 3 så synes jeg at Paulus ber fram en lovsang. Og det er ikke noe vanlig for Paulus å gjøre i fangselen. Så vi hørte om i vers 8. Hvis det ikke er sånn, så kan det ikke sånn 18. Så vi hørte om i vers 8. Så lovsang Paulus og Silas i fangselen og i Filippe. Og da han skriver dette brevet, Filippibrævið, så sitter han i Rom i fangsel, og i timmerskasse fangselen, og et av mest relevante fangsel er å se. Og i hessen fangselen lovsynger han gode. Det som avhørsisen at det var ikke som køde lov som Paulusar. Så høres Paulus før jeg kom trobler 2 år, så steg han ikke at lovpris er gode. Og det kan være gå anmenning til åkken, da vi kommer trobler 2 år, ikke stegge pris og lov som ikke er gode, til han er gode, selv om omstøvene ikke alltid er så gode. Så til hvert bibelstudio så er det spurningar og heimasynene som tykker 𝐩𝐭 for seg, eller sammen med vindfolken. Vi får lese noen spurningene her. Her stender med annet minnes to at takka gode for signingar til deres hus og heim, vindfolk, trobar, samkommer som ramvis. Og hva fer til å lovprisa gode? Hva er det som fer til å lovprisa gode? Jeg vet noen ting som er personlige tanker som 4 og ta i oppleves tingene, eller vil anmettes tingene, så fer det med bare at lovprisa gode til god, du er fantastisk, du er genialer, du er gjørst det, eller skapt til oss, eller driver mer hetta. Og hva fer tikkene å lovprisa gode? Og jeg hadde trodd det er viktig at det er okkur som fer okkur å lovprisa gode atter og atter som tryggvande. Og hvis det ganske er sånn det down, og nå vet du godt at det går mot vetre, og ganske nekva kan ha hovedbløsning med depressiv, det er ganske sløy til ljus i er sånn der minne. Og også med vi med at det kan hvis det er sånn tung i hoa, skriv det noen ting som det er takksom for det, og anvend det noen ting som det er takksom for det, og mestre at det er for å gjøre det styrke og lette det opp. Så i versen gjør mest til at hver for Paulus husker om til Filippe, så fytles hans hjerte ved glede og takksomme. Og hjertet hans fytles ved glede og takksomme for det, og det flyter i en lovsang.
Paulus han gläds hese som han på en måte en andalig färger för han är ju vi har lagt många av dem till trygg och se att det fisk om till trygg så han ganska följa sig färglig och avbrytna för tömmen som är otroligt vackert. Och att trätt att gläds te och att det kom till trygg så gläds han också te till det är en ekvalt större fyrmynd för många andra tryggvande. Och jag kan spela dig när jag spurningar stand här att vad är en förmyndarlig kristen? Vad är en förmyndarlig samkomma? Vad är känner att för nog att bor en tjänare tryggvande? Och hur kan det vara förmyndarlig eller förmyndarlig i min dagliga liv i vigångt och motgångt? Och jag har några tankar som är intressanta att göra så här. Vad är en förmyndarlig kristen? Jag menar en som följer Jesus efter, som läser Bibeln och lever samsvarande eller tror efter att leva samsvarande. Så det är inte någon fullkommen, vi gör ett fejler där i ösne och det tog där bruk för nära Guds. Annars var det inte här, alltså krossrunna. Men det är viktigt att det att hvis man är en sann kristen, att man lever som en sann kristen, man är förmyndarlig, man följer Gud efter, tror jag att som kristen så är man frälster från synd och man trivs inte i synd. Och jag hade också en hok som heter att vara förmyndarlig har varit otroligt rannsakande för mig att veta att det är ingredienser som har hukt upp till min som då skulle någon möte, ungdomsmöte, så repta där man lojar eller kvar man så är det alltid också som hyggor upp till toin. Och en minns jag också skuffande i värld har jag haft lojar, haft folk som är fotlen och synd. Och jag hugger som heter att gå snybrodande till man tror att det är havna förmynd som tryggande hade jag också. Och sånt här filmerna som jag har gjort är inte äldre. Men när jag var yngre så var det unga jenter som var min ålder och yngre. Så det är liksom, vad är en förmyndarlig kristen och hur kunde vi vara det? Vi har ägt för oss vid med till ånder. Vi har ägt borde oss vid snacka. Jag också som heter inte att missbruka Guds namn. Och så framvägs så var det Dranek som säger, jag ska säga det, OMG eller och så där. Och det är faktiskt att missbruka Guds namn och är det här förmyndarligt. Det är bara ett sort döme. Jag har också en annan ting. Och det är sådana ting som vi stryas vid som kristen och vi stryas vid det. Vi att inte att leva på en måte som dörmer till Gud. Ja. Så det här kan du göra den här tankar om. Det är personligt likon. Personliga spurningar som tid skulle sätta dig vid rannsaka. Jag är också avhåg i att höra tycka svär, tycka tankar. Hvis det ikke er dølt av vi mer. Jeg må sitte her en bibelbøk eller kurs. Endelig sende tankene inn. Vi vil gjerne lese det som tid sender. Så i vers 4 så leser vi hvordan Paulus byr for de kristne hver for han byr. Og at det sier om hvordan kær heseversene, det sier samkomne er Paulus. Og det sender også at han byr for dem vi glede, så det er ikke noe som han tråktast av. Og fra hæson versen og mange øren versen i Bibelen så legger jeg mest til at Paulus var en bønemaur. Så han brukte negativ i bøn for mennesken. Og til en utrolig god måte at stole mennesken til vi be for dem. Så vi kan strøyes for en bøn, vi kan tjene øren ved å be for dem. Og det er ganske ikke løy at Gud har brukt Paulus en så særlig hatt. Det har vi tog også om hans bønarløv. Det er utrolig rannsakende for meg å lese. Og også noe så avhørt er at man husker om hvordan Paulus er ferdast, hvordan mennesker han har møtt, hvordan han har virkemidlen, og så likevel så minnes han disse samkomne, han minnes de menneskene som er der, og han er så personlig, og vi leser i brevnen at han nevner de ved navnet, og byr for dem, og anminner de personlig, han er avhåg i dem personlig, og jeg holder til så formyndarligt for dere som tryggvandig at han var avhåg i øren og spyr til å be for dem. Så jeg kan spørre hva vi er for, hva vi er to for, og vi er som heter at vi ber for mennesker, minnes vi til at vi ber for dem. Det er nok godt å notere seg noen bønner under niður. Og det er som også om 17 etter, men svære god til å se bønner. Det er så ofte at jeg ikke etter i noen bønnerbøker, eller her som jeg har noen evner som jeg blir fast for, at det er så god til å virke, god til å svære bønner, det er så underfullt å søtte. Men i høtten og ofte så minns det bare at det er bønner som Gud ikke sværer. Så det er ganske godt å skrive til niður og sånn de menneskene til BFR og ikke etter 17, ganske etter 2 sværer Gud til seg bønner, virker Gud her. Og det er fantastisk å søtte. Det er fantastisk å være et bønnerfolk, å bia.
Och då stod vi till att bönarmöte och vi hade till ett så lärorikt att förra bönarmöte höra goss i ånder bia. Förra morgonmöte höra goss i ånder bia och det är så lärorikt. Och det som jag vill äta dekna färra och som det är ung färdig här och höra bönar till öra människor så vi kan lära bia. Och vi kan också när vi följer det ståskott åra och ståskott bia så har vi ofta byggt lär mig att bia, lär mig att åra med rätt. Och jag husker som heter att känna det mötsamt eller glädligt att bia. Kan det bia här hjälpa mig att glädjas till bönerna och ta med en djävul att jag synes det kännes tröttande att vi ber god hjälpa hon och han med hon en glädje i att kunna bia för människan. Så är det vers 5. Orsøken av Paulus glädje så är enda samkomman till att ha samfälla till att stola Paulus lika fra början och i hans arbete att kunde evangeliet, att fortälja människan evangeliet. Det stod hon helt fra början och lika nu han säger i fångsle. Evangeliet tar mycket faktiskt går nutchheter, en glädje på och vi kan också som går nutchheter om Jesus Kristus med kvui det går nutchheter. Jo, det går nutchheter tog att vi människor fattar synd. Vi täta, vi likva, vi missbrukar namn Guds. Vi tar ståle, vi tar vanvirst okkar föräldrar, vi tar driv i hår. Och öll av okkon fallen. Och lukka som en rättvisur domare djever en mann som är drivit trutjar unga renter och en del av dem, så djever god okkon en del av dem för okkara synder. Och det det ständer att lönen i synden djever är deje. Och att det ständer att människan är leia dodja en affär och här efter domer. Så gavnutjøden Jesus. Jesus kom i heimen, levde et rættvist liv, det var utan synd, og tog kunne han betale okkara bot. Det som med som enda rætten hon, og han hever en stakk av parkeringsboten som han ikke hever betalt. Og det man skriver han at her seriøst alvorlig, du kan få fangsel for det. Men en med kommer inn og betaler alle parkeringsbøtene, og så han dømte kan få fralser ut. Han frier. Tog en annan betalde hans böter. Det det som Jesus gjorde för oss. Vi var säk, vi var deja säk. Men Jesus betalde oss böter så vi kunde föra och vara fras. Och vi säger ja tack till han. Och så inte bara vi säger ja tack, men vi säger Herre, i enkelt det som jag gör, det är inte själv, vi synd långt inte vända vi. Och inte att det ska vara Herre i min liv. Så det är inte bara att säga ja tack och så man prövar lycka glädje. Men när man vänder vi ett sinne läge så ser man sina stöv och man vänder vi seriöst och bröder sin livsstil. Och det är det som är sannet jag gör. Hette det evangeliet som Paulus vill till att kundgörs och stäffest. Och där Paulus säger att den där samkommen har haft samfälla vid honom och kundgörsna av evangeliet så är det fortgärliga att jag stod honom. Men det är också att hjälp och stol i bön och också att ta av för det arbete som han har gjort. Och från första dag till Paulus säger det, kanske se på han till händningarna och i fångslen tar i fängelvaktaren kom till trygg. Så kanske när fängelvaktaren var här samkomna ta bra lovlis upp. Och i så låt ju att han var otroligt rörd om det som Paulus säger till. Så spurningar, hur tog du med Jesus som tog frälsare? Hej du tackar honom för att han betalade tunna bot och du kan vara totalt frier och få ett evigt liv. Har vi ett samfälle med någon som arbetar för Herren, stoliga dämon, fortgärliga i bön, eller vi har vissa ahua. Jag hade ett uppskott, kunde du kunna stola. Om fängelsevakten var tjastlater, vad hällde du att han huxade eller följt? Som Paulus har skrivit i brevet, det hade ju avvarit huxom. Det kunde jag inte knäcka tankar om. Och så vers 6, som Paulus minst efter att börja till samkomna Filippe, så kunde du läsa på 16, så säger han att han är fullförstådd, alltså han är vast inte en löt att god för att fullföra det verk som han börjar i. Och det är ett åratak som säger att det verk som när Herren ser vi börja, ska arm hans vara vid väldigt styrke fullföra. Det Paulus är ett gott verk, så menar han vi tar det kommer till trygg. Och han menar också vi att det fortäljer över människan om Jesus. Så god har frälst hej till att löja andra människor till Jesus. Det är det goda verset som Kristus har gjort i töjmån.
Og tar vi som tryggvande varnaste og nødkjøtner takk mot Jesus, så var vi ikke å fortelle ur mennesken Jesus. Og til en større person at vi som ikke viser kanalene til å fortelle ur mennesken Jesus, og til tog at mennesker har møter, udomøter, til tog at folk får ut vid traktaten fortelle ur mennesken Jesus, og døyla i mist av milen, og så framvegis til de gode lagt til troen og i okken som tryggvande å fortelle ur om Jesus, og ja, vi kunne være nervøse, ja, vi kunne være bengen, men vi har hæsa troen mot det ikke. Og vi lett jo ut at det avløgjen til en øre menneske som stender på spill. Sånn vi det lett jo ut her, og sånn vi det brenner for å fortelle øre mennesken om Jesus. Og så stender til det Jesus Krist. Og dette sier bare til at Jesus kommer atter og tek det kristne hjem som har tro han. Så at Gud skal fullføre det verk til det Jesus Krist. Så Gud bryr etter verset ut om han frelste deg, han løy deg, han lagt seg tro han ut det forteller øre mennesken Jesus, og han fullfører det til han kommer atter og tek det hjem. Og øysen det Jesus Krist sier bare øysen til domstol, Kristus er som mester løn og stål Kristus er. Og til at det kristne får løn for det arbeid som det gjør for Herren. Så versker ikke noe som Gud krever av oss. Frelsen er for åndsje, men god versker noe som Gud har lagt i oss, at vi ikke forteller ur mennesken Jesus. Og sånn at man er frelster fra en avgjørende fordelelse til et avliv, sånn først at ikke fortelle øren om det øysene. Og til lykkes med å være bjergaver fra en vannlukka, men ikke sånn at øysene er bjerga øren, da man selv er bjergaver. Så jeg kan spørre at jeg kan tro at det er etter å fortelle øren mennesken om Jesus. Ja, det kan være trobult, men tror vi det etter tog i. Og hvis vi ikke har dyrve og ikke tror, så kommer vi alltid be god med hjelp. Og det er noe som jeg halde øyne vi som trykker at det er jaunen, og jeg gjør herre hjelp meg. Gjør meg ho og dyrve til at vittne om det. Fortelle øren mennesken om det, og gjør meg et høve her som det er mulig. Og jeg gjør det etter vers 6, så vis Paulus atdrag, og så takksammer han for de kristne og i Filippi, og han går med det i hjertene som et værende minne. Vet du som folk så kan han gledes om det, og de vittnesbord som de har, og det verk som de gjør. Og jeg halte også at man legger merkelig at han gledes om tørre trofeste, som de visste honom til han kunne gjøre evangeliet, og også hvordan de trofast nå til han i fangstlet. Og jeg synes det tar i Paulus stedfeste og verdig evangeliet, til å si verdig evangeliet så merker det at han sverer til honom atter som ganske legit etter evangeliet noen, at det ikke trykker at det bare er vi trykker, ganske kritisere å finnes etter evangeliet noen. Og stedfeste evangeliet til at vise til at styrke og ståle til ham som langt er å komme til trygg. Og jeg også til at evangeliet er nemlig akkurat atter. Det er her vi begynner, og det er her vi alltid må minne oss å få atter til. Og det er ui tog vi det livet. Altså sånn vi kan ta som alle versens evner, men jeg har utrolig viktig at alltid jeg venter inn i atter krossen. Hver er det vi begynner, og hva er det så vi da finner 24, og hva er det vi lever for, men alltid hyggje atter krossen. Og det er det som vi vil ha mitt av sånne måtene. Det er tog det her brevbrøding til å minnes i atter krossen, og jeg så ikke bare noe mormor, hvordan jeg har bruk for det. Mormor er bare mitt av krossen. Det er ikke bare noe som man bara minns det man för exempel tycker, men det är något som man har lever i som kristna sådja. Det är något god och vurs och att man så är för inte att ånder får lod ut och ja. Och Paulus säger till av allt past vi mer i nöjene, och det mest är att Paulus vinner en uppenbarande styrka från Gode att främja hans verk till att fortälja evangeliet självt samkomman och Paulus fick upp herra medgångt. Så det finns lod i den här nöje, och det är den sammanhang som vi kan få lod i att få styrkt till att kunna göra evangeliet och vara vittne för ånder i medgångt. Och jag håller också att det visar sig ofta att evangeliet virkar och styrkes till det medgångt. Och det är inte så att färre folk kommer till tryggt till det medgångt, men tvärs emot det ofta visar sig att det är fler folk som kommer till tryggt till det medgångt. Vi ser också om de kristna mest som är förfyllt och driver för en trygg. Det gör något vi människor att det är sådär att onkel viljer till att loja och dodja för detta som mat här vara något verkligt. Så spurningen är, men jag är med och ånder av evangeliet, och hur enkelt det är att komma till trygg, och ta nöje som är så stor, och ta ströje så är trångt, minst det att läsa evangeliet, att det är så fantastiskt. Har vi upplevt trubblar tojer för FYLG, ta och hemma trygg ta vi runt eller styrt, ta en som tycker något också eller svär på.
Och så är det vers 8 som det sista verset som vi får vidare där. Jag vet att det är sin långt där, men jag hoppas det blir avhåverst. Det blir utroligt lärare för mig. Som Paulus minnes och så trofast den samkomman så får han lunges efter dem natter. Och han säger att Gud och vittning på sig han lunges efter dem med hjärtala i Jesus Krist. Och det som är undrande versvisningar är att Paulus var född ur jöda och hennes samkomman var heidningar. Och ta vill du jöda vanligtvis inte ha några vid heidningar att göra, till heidningar var orenner. Så det är något undrast i henne kärlekan och det eyma hjärtala som Paulus ser för samkomna. Och det visar bara just det som Gud och Najan säger att han kan täcka bort gamalt hatur som är väldigt atterlig att Gud kan täcka det och bröda människor. Gör det till i Kristus. Och jag också som spurning till att har vi upplevt hur Guds nåde kan bröda ner gamalt hatur eller samöjna människor. Har vi upplevt det i min liv, har vi upplevt det från öronen. Om inte Gud kan så göra det i mer. Och vi kan se här vi gamalt hatur eller inte så gott eje som folk kunde samkomna. Kan det be för att Gud kan bröda och huggborren. Så jag får ett hjärtala och långsamt som Jesus. Så det är det som vi tar ut det. Och tusen för att det tar lusta vi. Det var så bra. Det var en lång pass för det. Men det var mega gott. Bibelstod till halvtid. Och Filippibrævið är det som vi 𝐩𝐭.3 nu har det halva året. Torsdagar, månader kommer versnews. Det kan ligga läsa det i åren. Så att det är klart till torsdagar för att 𝐩𝐭.3 och studera det. Och månader kommer det en middel som till kan gå in för att få när vi som det vilja. Det går allt lite. Och nästa torsdag så har vi verserna 9-11 och det är en särskild bön som Paulus har för de kristna. Så därför är det inte ett näst för Guds byr han för höjmon och vi får ju blåsa till te. Och så framvägs. Tusen för att det inte vi visste att några spurningar och ord som verkar som trubbel som nej eller tycker eller vad det kan vara. Send det till mig så kan vi ta det upp. Hvis det har några trubblar av våra spurningar, send det in så kan vi ta det upp i en podcast. Och annars alltid välkommen att sända mig en båt eller bara fortälja vad tid får bort ur Paulusstudion eller också med särskilt vid dikon. Jag älskar samband vid dikon, det är fantastiskt och särskilt samskiftet som är mera än bara video. Teor eller stått eller fratt från dikon. Tack för att du tog med och så just att det är nästa torsdag. Bye! Unfortunately fall into the beauty between.